Nu har Skogsdatalabbet funnits ett tag. Vad händer just nu? Vi har gått in i en fas då vi försöker reflektera och titta tillbaka på erfarenheter från den första fasen och planera för framtiden. Och just nu har vi pengar från Vetenskapsrådet så vi kan jobba mot forskare. Vi har alltså bytt målgrupp lite grann från företag till forskare. Och vilka är de största främsta erfarenheterna som ni har dragit hittills? Det handlar om att det är viktigt med en mötesplats och att ha tydliga aktiviteter som drar hit människor. Att bara erbjuda att komma hit till oss utan att ha några konkreta saker kanske inte funkar så bra. Och vad har ni haft för evenemang och sammankomster under tiden? Invigningen var ju väldigt stor och det drog väldigt mycket folk. Och det var ganska mycket efter den som det kom hit människor och ville liksom besöka oss efter det. Sen har det varit en hel del skogsföretag här som har tankar kring hur de vill utveckla kring digitaliseringen med laserskanning. Det har blivit ett uppsving för skoglig planering och vi har ju programvara här vid SLU som vi utvecklar och där sker ju ständig utveckling men det är nya målgrupper som är intresserade av det här verktyget och som vill jobba med det. Till exempel Länsstyrelsen och Naturvårdsverket. Det här var ju en färgglad bild. Vad är det för något? Det är en höjdklassad bild som är insamlad via drönare. Det är ju vår byggnad här vi står i. Det är ju SLUs byggnad i Umeå. Vad finns det mer för kul visualiseringar och annat som ni har gjort senaste tiden? Ljungbergslaboratoriet har ju utvecklat en ny applikation, en VR-applikation för skog där man kan röra sig i en skog. Och den här ska ju användas för att, så att säga, forskarna ska kunna och studenterna ska kunna se potentialen i 3D-data på ett nytt sätt genom att uppleva det och gå in i 3D-datat. Ni har också en roll som matchmaker. Hur då? Vi kan säga att vi agerar väl lite som att koppla ihop forskare med externa intressenter. Och den rollen har nog alltid funnits här på SLU. Men i och med att vi har pengar nu för att aktivt kunna göra det så har det blivit mer. Och vi har kunnat dra till oss nya intressenter som kanske inte kände till oss tidigare. Speciellt små företag som inte har så stora utvecklingsavdelningar har kunnat dra nytta av labbet. Finns det några konkreta resultat som du vill passa på att lyfta fram här som har skett det senaste året eller 1,5 åren ungefär? Det har ju skett en del utbildningar kring drönare och vi ska nu bygga vidare på det och göra utbildningspaket som vi mer tydligt kan marknadsföra utåt. Det finns ett stort intresse från många olika för att lära sig mer om hur man använder drönare för att samla in skoglig information. Just nu, apropå data, så håller ni på att ta fram API-er bland annat. Berätta mer, hur fungerar det? Ja, ett API kan ju vara allt från ett ganska enkelt sätt att distribuera data, maskinläsbart format, till ett mer komplext sätt där man kan välja genom att skriva olika kommandon mot ett gränssnitt. Och varför tar ni fram det just nu? Det är för att vi ska kunna tillgängliggöra data för olika typer av plattformar. Det finns olika typer av intressenter som vill bygga upp plattformar där man tillgängliggör data från många olika ställen. Till exempel öppna data och den nya digitaliseringsmyndigheten är ju ett exempel. Där skulle vi kunna tillgängliggöra vår data, men även då forskningsplattformar som riktar mer till forskare. Det här är små postrar som studenter från civilingenjörsutbildningen på universitet, teknisk fysik har tagit fram. De har genomfört såna här projektarbeten här i labbet. Bygga ihop kamerasystem för UAV, alltså drönare. Automatiskt träddetektion och hitta också trädarter genom att koppla ihop data från laser och kamera, optiska data alltså. Det rummet vi står i här nu, här är ju en mekverkstad. Här kan studenterna bygga grejer. Det finns lödkolvar och det finns skruvar och muttrar och allt möjligt om man vill bygga. Sätta ihop sin egen laserskanner till exempel av olika komponenter. Och det kommer att bli så att vi ska jobba också mot gymnasieskolor. Det är ju Ljungbergslaboratoriet som är en del av den här labbmiljön som inriktar sig främst på fjärranalys och studenter. Och de kommer att jobba mot en gymnasieskola som ligger bara här ett stenkast bort. Så det kanske blir mer samarbete på det sättet då.